Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Ja, det blir förlust för HV71 här i hemmapremiären mot Skellefteå. 1-3 på tavlan efter 60 minuter. Hugo Alnefelt, ja, ska vi summera den här matchen? Vad tänker du om den? Nej, men det är en tuff match. Jag tycker vi gör mycket bra saker där ute. Studsar inte riktigt med oss många gånger, men vi har lägen, vi är där. Sen tycker jag Skellefteå gör det bra också. De sätter, ja, men de har mycket puck i vår zon. Men vi får ta med det bra vi gör från den här matchen. Vi bjuder ändå upp till dans. Så det är bara att ta med de bra sakerna och gå framåt. Och vad är det ni gör bra och vad tycker du kan bli lite bättre till torsdag? Jag tycker vi skapar farliga lägen, det gör vi. Sen, som jag sa, de studsar inte riktigt in där. Det hade varit skönt om de gjorde det. Sen är det mycket bra saker i försvarszon också. Jag tycker stora delar är väldigt kontrollerat i försvarszon i spelet. Så, det är sånt vi får ta med oss och slipa på det andra vi kan bli bättre på. Första matchen för dig på ett tag här, Hugo, hur kändes det att vara tillbaka mellan stolparna igen? Jätteskönt. Jag var väldigt nervös innan matchen. Det är något speciellt med att åka ut här, så det kände jag absolut. Kändes det på nerverna, men det släppte ganska fort när vi droppade pucken, så det var bara ut och njuta. Köra på och göra sin grej. Men det finns inget som det. Du fick göra några fina räddningar första perioden. Hur viktigt liksom var det för att komma in i det igen? Nej, men det är jätteviktigt. Det är väl lite det jag sa till mig själv, att jag ska gå ut och köra direkt från start och ta matchen till mig. Istället för att vänta och se hur matchbilden blir då. Så det var jätteskönt att få några sådana där tävlingsräddningar från start och kunna bygga på det. Ska vi ta några om inramningen i Husqvarna Garden också? Hur går du rapport om några år? Liksom var du uppleva det igen? Helt magiskt. Jag får gåshud. Jag hade sån gåshud när jag åkte ut där. Det finns verkligen inget som det. Det är något helt annat och det är kul nu att Sean fick se det också, som jag spelat med nu i 3 år där borta, och pratar väldigt gott om det, så det är jäkligt häftigt. Mm. Ny chans Skandinavien på torsdag. Mm. En härlig utmaning att kunna vända på det här, Hugo. Absolut. Vad krävs av HV då? Som jag sa, vi tar med oss de bra sakerna och höjer upp de mindre bra sakerna vi gör. Gamla klyschor, äta, sova. Ja, dricka och göra sig helt redo och helt startklar till är det onsdag? Torsdag. Torsdag.